GT var uppenbarligen bilen man skulle köpa två av och sedan jaga sin partner med. På bilsalongen i Frankfurt 1965 överraskade Opel med att presentera en sportig kupé. 3 år senare började serietillverkningen av Opel GT. Karossen byggdes av ett fristående företag i Frankrike och levererades till Opels fabrik i Bochum där bilen monterades ihop. Modellen byggde på standardkomponenter. Chassit kom från rallykadetten och den fyrväxlade lådan från Rekord. 2 motoralternativ fanns. GT 1100 hade 60 hästkrafter och GT 1900 hade 90 hästar. När Opel GT inte kunde klara de nya avgas- och säkerhetsbestämmelserna i USA lades modellen ner 1973. Därmed slapp den slanka karossen att utsättas för jättestötfångare och kanske var det bäst att sluta på topp. Totalt byggdes 103 000 exemplar av Opel GT.